rör inte dem nu så förstör. Nej. Man får göra grejer. Ja, så att man ska få. Så. Ska du gå lite ner längst ner då? Vad är det där? Ingenting, tror jag. Där är jättemycket längst ner. Ramla inte i nu. De är hårda. De har växt fast. Fisvattnet en gång. Ramla inte i. Fisvattnet en gång här borta. Och där är någonting som är över. Nu kommer till den sidan. Så det är mycket fisk. Men det är de där som biter. Det är det som är lite tåligt. Det såg ut som sådana ungefär. Fast du kommer ihåg den här piraljen som var i min? Den här jättestora fisken som försökte äta upp alla de där fiskarna. Mm. Kommer du ihåg den? Jag blev till och med rädd för den. Nu kan du göra lite mannekäng då. Snurra så de får se din tröja då. Så. Och så. Titta på mig då. Ja. Fast vad är fiskarna för fiskar? Men titta in. Så. Jag ser inte vad. Hon går och tittar. Jag ser på tangen. Nej, inte hon heller. Där är fiskar! Fish sister! Där Ja. är fisk! Fisk, Ja. fisk, fisk, fisk! Ja, men det kanske inte är fiskar som hon tittar efter. Hon kanske tittar efter krabbe eller tittar efter någonting annat som finns på botten. Så. Vadå? Hon har den där i. Ja, Hon har. nej, hon stoppar i de där som hon fångar. Snäckor eller fisk. Snäckor eller något. Ja. Så, ska du gå vidare då? Jag hittar inga snäckor. Hej mamma. Heter det idag? Titta då. Nu är jag på piren här. I Hawaii. I Hawaii. Och där ser jag en hund där borta. Du ser inte den. Nu tänkte jag att jag skulle gå ut lite. Och jag undrar om du minns när vi var här ute på piren. Jag bara skulle hitta det.